järnrörsskandalen. Men bara grejer de gör, alltså går runt och slår folk med järnrör, det är... Vet ni vad jag är så fantastiskt trött på? Det är att den här järnrörsskandalen används som ett politiskt slagträ fortfarande mot Sverigedemokraterna så här 12 år senare. Om ni mot förmodan inte vet vad jag pratar om, så handlar det alltså om ett klipp som Kent Ekeroth läckte till Expressen 2010. Det här klippet visar några sverigedemokrater som på den tiden då var toppnamn inom partiet, och de här personerna betedde sig rätt ofräscht och olämpligt på stan mot bland annat komikern Soran Ismail. Den här händelsen då i sig har efter läckan använts för att kleta alla möjliga typer av epitet på partiet Sverigedemokraterna, och egentligen för att skrämma folk från att rösta på partiet som är fullt av såna här galna idioter. Jag är en person som förespråkar kontextualisering av händelser, speciellt om de är kontroversiella, eftersom att samma händelse i två olika kontexter kan vara helt olika. I den här videon då ska jag alltså undersöka om den här händelsen, järnrörsskandalen, totalt blåsts ur proportion mot vad som faktiskt hände. Redan här ser vi att någonting har inträffat innan det började filma. Almqvist säger: "Du vet vad din polare sa till oss." Låter som något provocerande. Vad sa jag? Du sa att han var skrattkärle. Nej. Varför ljuger du? Brukar du ljuga? Nej. Varför ljuger du nu då? Jag gör inte det. Du har exakt det var innan du satte på kameran. Du provocerar människor och sen lite provocerar oss. Är du rasist? Är du svenskfientlig? Här är det lite ord mot ord. Men i den här kontexten och hur Almqvist beter sig, så är det inte jättelångsökt att anta att det här, även det här gänget har betett sig olämpligt och provocerande. Nej, knuffa, jag vill aldrig. Nej, alltså jag vet inte varför de börjar knuffa med varandra. Jo, det är ni nyss. Vadå ni nyss? Okej, din kompis nyss. Han knuffar sig in. Ja, Erik, du påverkar väl inte fysiska våldsamhet, eller? Jag tycker du är rolig. Nej, alltså jag försökte fråga varför han hotar mig och kallar mig rasist. Det här med att påbörja fysiska våldsamheter som Ekeroth pratar om här handlar alltså om hur Erik Almqvist försökte gå in på Donken igen, och då mötte folk i dörren, och då liksom för att ta sig förbi måste man gruffa sig liksom igenom lite grann. Det var väl inte så jävla våldsamt, eller hur? Sen verkar det också som att den här killen som han hänvisar till ska ha kallat dem för rasister, vilket inte heller jättelångsökt med tanke på medias bild och allting av SD på år 2010. Skitsamma, du står och säger saker för att kameran är på som är helt osanna. Du skiter i kameran, ta bort kameran då, vad fan skiter det? Ja, men den är ju fortfarande vad vill på. Att du ska göra? Det är för att de tar det. Jag vet hur det funkar, precis som SD säger till SDU. Gå till skolor och provocera unga människor. Ja, hur ska jag säga det? Skiter i kameran, kom då. Vad ska vi göra? Kom då. Ja, vi snackar där då. Du vill inte ha kameran. Nej, nej, nej. Nej, men, vi vill inte ha kameran, gå. Eller så stänger jag av kameran nu. Nej, ni får ha kameran. Det får jag som ni vill. Kom nu, Soran. Nej, men menar. Kolla, såhär. Det är liksom såhär, jag ska bara argumentera. Ja, och du argumenterar som en liten fitta. Okej, och det är ditt argument, och det var bra sagt. Du är mogen, ja, och vettig och intelligent. Du gör det därför att det är bra, bra poäng. Därför att du vågar inte hantera korrekta fakta. Det är bra du poäng, det är bra poäng. Som beter sig illa som försöker ljuga ihop saker om oss. Och då blir det som... Nu är det en period där de bara står och snackar. Soran på ett uppenbart mer vuxet sätt. Medan SD-gänget verkar vara lite mer onyktra, vilket såklart påverkar hur de pratar. Hej killar, det är bra. Soran, är ja. Ja, det är lugnt. Det är helt lätt. Vilket parti är ni ifrån? Sverigedemokraterna. Varför? Nu kommer nya människor in i bilden, och det här börjar bli spännande. Därför att vi är det enda parti som inte är svenskfientligt i det här landet. Vi har bra åsikter. Vi håller samma samhället. Vilken position har du? Vad tycker ni om invandring i Sverige? Vi tycker att invandringen är alldeles så stor. Vi vill minska den. Varför? Till vilken proportion? Med 90% ungefär. Nej, men varför? För stor för vad? Där, för stor för att det ska få en annan. Men vänta, vi bor i 10 miljoner. Det är enorma landet. Det går ju mycket större. För stor kriminalitet, för mycket... Alltså, det här låter som vilken debatt som helst de senaste 20 åren. Kolla, hur skog? Vi har jättemycket plats. Men en fråga. Här börjar två konversationer på samma gång. Almqvist talar med den här Anna, medan Ekeroth pratar med Soran, och båda konversationerna verkar vara rätt städade. Jag bor själv. Här på slutet kan man höra Ekeroth motivera varför de filmade, vilket är för att om något brottsligt skulle inträffa så skulle de ha bevis för det, vilket är helt förståeligt. Grabbar, vi måste öka nu. Absolut, det är bra. Vi måste öka nu. Färsprins ska dra nu. Almqvist droppar en komisk men onödig kommentar. Jag ska lycka till. Jag är inte bra, men tackar nog. Nästa. Absolut. Ni är snill. Jag håller verkligen. I mitt syfte så är ni för Sverige.
men det är rätt. Men mitt syfte är nu att förstöra Sverige och förstöra mitt land. Men det är rätt. I mitt syfte så beter du dig som en babbe just nu och du har ingenting här att göra. Alltså, ursäkta att jag skrattar, men den här "du beter dig som en babbe just nu" låter så jävla kul med den stockholmskan. Självklart en onödig kommentar från Almqvist. Och den är uppenbarligen sagt i affekt också. Men får lite grann i åtanke här också att SD:ernas perspektiv är att de vill rädda landet som håller på att förstöras just nu. Och att då i sin tur bli anklagad för att faktiskt förstöra landet, det blir lite skevt. Och jag förstår att man kanske blir lite känslosam. Men det är mitt land. Okay. Men det är mitt land också. Ja, mitt land. Nej, det är mitt land. Det är mitt land. Det är mitt land. Varför inte? Det står i Sverige på mitt pass. Ja, men det är mitt land. Men det är bara att stå och se till höger och vänster. Du identifierar inte själv med Sverige. Du identifierar inte själv med Sverige. Du går inte fram. Du går utanför. Då ingenting att göra. Jag är ledsen, men det är inte upp till dig. Så här förklarar alltså Almqvist vad han menar med att han inte är svensk. Vilket såvitt jag förstår är precis samma syn som SD har på svenskhet idag. Alltså öppen svenskhet och att man kan bli svensk om man kommer utifrån så länge man tar till sig och identifierar sig med den svenska kulturen. Efter det här lilla klippet då så fortsätter de prata om svenskhet. Men några minuter senare kommer en ny man in i bilden. Varför känner du honom? Vem är osvensk? Är det parlamentet? Ja, men lyssna. Här börjar bakgrunden till varför de plockar upp järnrören. Häng med nu. Fortsätt filma här. Fortsätt filma. Stopp. Har jag ens mobilen? Du hade din hand nyss. Släpp din bok. Har jag ens... Vad gör du? Du försöker slå på den. Vad gör du? Varför försöker du stå med min mobil? Backa. Varför försöker du stå med min mobil? Backa sig. Ska du slå mig här? Backa sig. Varför försöker du stå med min mobil? Nej, jag rör inte du rör vid en bild. Du hade din hand. Jag hade en fingeravtryck på den. Här ser det faktiskt ut som att de ger sig på en ensam stackars kille. Men vi vet ju inte vad kontexten är. Ekeros säger att han försökte sno hans telefon. Och Almqvist säger att den här killen försökte slå honom. I deras försvar så ser det faktiskt inte heller ut som att de ger sig på honom. De ser mer reda ut att slåss ifall någonting skulle inträffa. Ge mig en box, jag kan knulla dig efteråt. Lär dig prata svenska. Prata svenska för fan. Jag kan inte röra tjejer, snälla, snälla. Den här killen försöker här provocera fram ett bråk genom att uppmana dem till att slå honom. Men en kvinna kommer in i bilden och lugnar ner honom. Det är för fel på folk i det här jävla landet. Alltså. Nu går de därifrån och situationen deeskalerar. Varför började du slå den där killen? Ursäkta, han försökte slå min mobiltelefon. Ja. Du sa inte det eller? Nej, vi diskuterar. Nej men å andra sidan, varför kan ni inte sköta det man... Varför kan ni inte sköta det man mot man istället för att gå 3-1? Nej, jag gick inte 0-0 för han försökte sno min mobiltelefon. För det första så kan man inte riktigt se i den här videon hur de som tre perser går ihop och ger sig på någon stackars ensam kille. Och för andra, om man är ute i ett sällskap och så blir någon i en sällskap attackerad av någon främmande människa, det är klart att man backar upp sin polare. Då uppfattade vi totalt. Så att du menar att han... Så att du ifrågasätter att han huvudsakligen försökte ta... Nej, men jag såg er på gatan. Ja, men så... Ja, men skit den här lilla horan, skit den nu. Kom så går vi. Nu går vi. Återigen en onödig kommentar och språkbruk. Förtjänar all kritik, absolut. Nu går gänget därifrån, men de möter samma snubbe som de precis tjafsade med. Vi ska åt det här hållet, här är han. Aha. Det är okej, kompis. Ha det bra. Nej, jag beter mig som en svensk. Jag står så här. Vad fan har jag gjort? Vad betyder det här? Armen upp så här. Och samtidigt som du vrålar betyder definitivt kom då, försök någonting då. Speciellt när det kombineras med det här vidriga vrålet så kan det till 100% uppfattas som provocerande och aggressivt. Vad betyder det här? Det betyder att du är aggressiv. Babbe. Lyssna, nej, vad gör du? Jag har inte gjort det. Varför är du nöjd för? Okej, nu börjar det. Det ser ut som att hon försöker ta Ekeros telefon här och han svarar med att knuffa henne, vilket kanske var lite onödigt. Hon blir lite upprörd av det här, men framförallt den här helt oskyldiga passiva mannen. Fint att vara oskyldig för mig. Men såg du vad han gjorde? Seriöst? Vet du vad OG gör med sådana där? OG är alltså Original Gangsters, vilket är, eller åtminstone var, en känd kriminell organisation. Att han säger så här antyder att han är en del av organisationen eller åtminstone någorlunda bekantad med den. Det här går definitivt att uppfatta som ett allvarligt hot. Vi håller kvar det här i huvudet när vi fortsätter. Nej, gjorde jag något? Vill du slå mig? Slå mig här. Nej. Låt dem snacka svenska. Låt dem slå mig. Lär dig snacka svenska.
En till onödig kommentar. Men vad Almqvist säger här antyder att den här personen är svensk, men kanske lite mer åt Sebbe Stax-hållet. Det är så roligt att göra så här. Vad för jävla. Jag håller med att det är så jävla kul och jag säger sådana saker bara för jävla. Här säger hon ju faktiskt när ingen annan hör att det hela var på skoj egentligen. Vilket jag tycker är viktigt att ha i åtanke när man tittar på den här situationen. Han var medvetet provokativ, vilket man absolut kan ha åsikter om. Men det är viktigt att tänka på när man pratar om frågor som rasism till exempel. Jag har inte tänkt av en. Jag tänker inte stänga av för någon i botten heller. Nej, det är ingen som kommer efter. Okej, här visar de faktiskt att de filmade för att ha som säkerhet ifall någonting skulle hända. Det vore ju lite märkligt kanske att medvetet filma sig själv om man hade för avsikt att begå ett brott, eller hur? Något senare när de börjar filma igen, då kommer de här ökända järnhörn in i bilden för första gången. Så vi vill inte göra någonting. Vi försvarar oss. Vi försvarar oss. Här tycker åtminstone jag att det är helt uppenbart att de plockar upp de här järnrören med avsikt att försvara sig själva. De springer inte efter någon med dem, de attackerar inte någon med dem, eller ens beter sig hotfullt med dem. Det verkar som att de har hört något eller någon som de är oroliga för nerför trapporna där. Så fort de hör polisirenen säger de bra och så släpper de järnrören. Vi går ner och polisimallar dem, kom här. Ja, ja, ja. Vem ska ni komma? Kan ni släppa lite? Kan ni släppa lite? Det är fett. Nej men oj, kolla! OG-killen har blivit gripen av polisen. Vet du vad ont betyder? Du kände du? Var du rädd? Får han filma här? Jag är lugn. Ser ut att vara någonting annat. Ser ut att vara någonting annat. Ni kan ta blodprov nu. Jag har inte tagit skit. Jag dricker vodka. Ja, tack. Men, ja. Jag åkte Vassagron och kort. Det är så bra. Ja. Men det har ingenting med det här att göra. Det jag vill komma fram till är en kille av de här som står och filmar. Han slog en tjej. Vad skulle du göra om du såg en kille som en tjej? Vad skulle du göra? Jag bara undrar. Nej, du skulle inte bry dig. Det är klart som fan skulle bry dig. Ja, jag ser ut som att det är något annat än lugn. Vi kanske ringer imorgon i så fall. Vi får jobba nu ikväll. Nej, jag skulle... Här verkar det som att Almqvist försöker skydda sig rättsligt om det skulle vara så att någon inblandad upprättat en anmälan mot honom. Men då situationen, så vitt vi kan ha sett i alla fall i den här videon, så har den inte varit speciellt brottslig. Och Almqvist verkade ta det speciellt seriöst han heller, vilket är förståeligt. Det funkar alltid att vara ögonkännare. Det här med ögontjänare, då menar han alltså att de går fram till polisen och beter sig fräscht och städat. Och så händer ingenting. Men det antyder också lite grann att de är medvetna om att de inte kanske har betett sig helt klanderfritt heller. Jag fattar att den här killen stod, gick han så här med trä på. Och så kom här, jag bara... Är detta OG? Ja, original Gangster. Här säger de ju också att den här snubben gick runt med en träpåk, vilket kanske förklarar lite grann också varför de plockade upp de här järndörren från första början. Okej, så nu har vi fått med det viktigaste här. Och vad kan vi då dra för slutsatser? Media och folk påstår upprepande att Sverigedemokraterna springer runt på stan och slår folk med järndörr, vilket vi nu kunnat sett med hela klippet i bakgrund inte stämmer. Att ens använda den här händelsen i försök att smutskasta partiet visar på en extremt ofräsch ohederlighet. Den här händelsen visar på sin höjd tre unga fulla män beter sig omoget. Oh, vilken chock, eller hur? Läser man i ytterligare kontext i det här, med exempelvis åratal av smutskastning från media och samhället, och diverse hotfulla situationer vid exempelvis torgmöten, flygbladsutdelningar, skolbesök. Med det i bakhuvudet så kanske inte det är så jävla konstigt att man beter sig lite grann i affekt när man är full. Ni får såklart bilda er egna uppfattning om den här händelsen, men nu vet ni i alla fall vad som har hänt och vad den här järnrörsskandalen faktiskt handlade om. Och jag hoppas att vi tillsammans kan bidra till ett ärligare och sundare samtalsklimat i det här landet. Tack för att du tittade, vi ses i nästa video. Yeah.